Las seis componentes, ¿sabes qué tita? Sarvi X, upuitil viharden harlogen, a upuitil X, multiplicar a upuitil I, nar vihar sama bas, so kan vi ader aderas. Exponenter, so yor vi medan haroxa, sarvi n hal, ader me fem hal. Elika me otta. Sarvi X, elika me 6 halv, det är 3, är lika med 8. Så har vi, jag måste ha exponent 3, därför jag har 3 här. Och ni vet att 8 är 2, multiplicerar med 2, multiplicerar med 2. Så har jag x upphöjt till 3, är lika med 2 upphöjt till 3. Nu har jag samma exponent. Det betyder basen måste vara 2, så de blir lika. B. I upphöjt till en tredjedel är lika med 4. För att få bort en tredjedel där så jag måste multiplicera exponenten med 3. Så alltså en tredjedel multiplicerar med 3. Om ni har en tredjedel multiplicerar med 3 blir det 3 tredjedelar. Då blir det 1. Det är den som är min. Jag vill ha i upphöjt till 1. Det är den som jag vill göra. Men allting som ni gör till ena sida, alltså vänster led, ni måste också göra till på höger led. Så har vi 4 upphöjt till 3. Så min i måste vara 64. Därför 4 gånger 4 är 16. Multiplicerar med 4 är 64.